och den nya ska i. Så att för att kunna få i den nya så måste vi tillverka en adapterplatta. Och det är det jag tänkte börja med nu. Så att jag ska börja med att rita av den gamla växellådan så jag får formen på den och hålbilden. Så, då har jag skärt ut pappmallen till växellådan som vi ritade av tidigare. Jag har även ritat av sprängkåpan på undermagen. Och för att få motorn i rätt vinkel så fick jag ta ut inkommande axel till växellådan. Tog ett vattenpass för att få en lodrätt linje. Samma på pappmallen till motorn. När det är rätt så stämmer hålet och linjen blir till ett. Så att nu ska de här två pappmallarna bli till en som sedan gör mallen för att skära ut adapterplattan i. Hur går det med mallen? Det går jättebra. Jag har precis gjort färdig de sista hålen och provkollar att allting verkar stämma. När vi tar och bränner ut den i plåt. Ja. Ser ju ut att stämma bra. Stämmer jättebra. Så nu drar vi och bränner ut den. Ja, då gör vi det. Sådär. Nu är det dags att göra pappmallen vi gjorde tidigare. För att få motorn med växellådan. Så nu ska den bli till 10 mm plåt istället. Så vi börjar med att rita av den på ett papper. Och sen så gör maskinen resten. Hänger äntligen i. Och nu är det dags att göra lite motorfästen. Så sätter jag om med det. Hydraulfjädringen. Så att missa inte det. Ha det gått så länge.